Hur mår du? Bra, faktiskt. Om några dagar så kommer du ut ur den spelargången då det är betydligt mycket mer folk här inne. Alla förutsätter att ni ska ta 3 poäng nu mer än någonsin. Det är ju ett måste för att ni ska överhuvudtaget ha med guld att göra. Hur tänker du? Det är bara glädje. Vi är med i ett guldrace ända in i sista. Och lite olyckligt så har vi inte det i våra egna händer, men vi kommer göra en bra prestation och hoppas på Mjällby. Har du laddat bössan nu? Du ska göra 10 mål på söndag. Det kan bli svårt. Kalmar är ett väldigt bra lag, men självklart ska vi göra vårt bästa och ta med oss 3 poäng från den matchen också. Hur viktig är Alexander Grant på söndag? Ja, det där är ju alltid svårt och han är ju jätteviktig. Liksom alla andra spelare såklart. Men en målskytt är alltid lite extra viktig, så men det är alltid svårt att ge ett exakt svar på det. Märker du på honom och på andra i laget att det nu spetsar till sig? Ja, jag tycker att det är en väldigt harmonisk trupp. Så det liksom är varken upp eller ner, utan vi har ju presterat väldigt bra här senaste tiden och det gör ju då att spelarna känner ett självförtroende och man vet att vad vi kan göra och kan påverka det är våra egna resultat och så mycket annat kan inte vi göra med det här, utan det gäller att fokusera på våra matcher och göra det så bra som möjligt. Du, efter Malmös senaste match så har snackisen varit avstängningarna. Vem som har fördel och nackdel av detta? Då har vi Mjällby då och Malmö och även Kalmar som ni möter. Hur ser du själv på det? Nej, men det finns alltid spelare som kan gå in och ta de platserna i de lagen. Speciellt i Malmö som har många som förmodligen vill gå in och visa vad de kan i en guldmatch. Så att Ivo är borta tror jag inte gör så mycket. Man kan ju alltid hoppas att det spelar lite roll. Men jag tror det är jobbigare för Mjällby och Kalmar att ha sina spelare borta. Hur värderar du chanserna? Att ni tar det? Vi har fortfarande chans, absolut. Det måste vi ju tro på. Vi ligger på samma poäng med lite sämre målskillnad. Så det räcker med att Mjällby får med sig 1 poäng och att vi vinner. Så vi har det nästan i egna händer. Har du gått ner för trapporna där vid kärnan någon gång, ner mot Stortorget? Jag har gjort det en gång, men det var inte så mycket folk där då. Så skulle vi gärna göra det igen. Är du avslappnad eller nervös för tillfället? Nej, jag är lugn. Det kommer nog vara väldigt taggad inför matchen, men nervös det kommer jag nog inte vara. Vi vet vad vi ska göra och det kommer vi visa på söndag.